Da. Här är jag igen med en ny filmrecension och fler på gång efter denna, så småningom. Till att börja med kan jag väl passa på för er som följer oss på vår hemsida munvärder.se komma med den uppdateringen att vi är fortfarande hackade på vår hemsida. Jag har hört av mig till vår support. De har inte återkommit till mig med något direkt besked eller någon lösning. Men it's in the works. Så tills vidare är det ju bara att följa oss här på YouTube, för det här större delen av våra uppdateringar kommer ändå. Så nog om det. Ni kanske förväntade er en recension på kvällens stor premiär Tomorrowland, Disney's Tomorrowland. Men tji fick ni. Jag har överlåtit den faktiskt åt Tim, den där andra recensenten. Och istället har jag kört mer independent ikväll genom att se en film som när trailern kom, som jag blev väldigt taggad på när trailern kom, när jag såg trailern till den. Vilket då är naturligtvis Maggie med Arnold Schwarzenegger, Abigail Breslin och Joely Richardson, som jag inte för fem öre kunde komma ihåg hennes namn när jag såg filmen. Men det är de tre huvudsakliga. Då den är regisserad av en som heter Henry Hobson, som jag inte kan komma på vad han har gjort innan riktigt. Möjligtvis inget jag har sett så direkt. Ska försöka kika här lite snabbt. Nej, det är hans regidebut i alla fall. Vad gäller långfilm. Och ja, jag säger independent för den här filmen har väldigt, väldigt mycket independent aura över sig. Den handlar om, det kommer spoilers här, så den handlar om en liten familj mitt ute i en slags zombie-apokalyps då. Och den här dottern i familjen, spelad av Abigail Breslin, har blivit smittad då av viruset. De kallar det sjukdomen, eller ja, The Turn kallar de det, eller förvandlingen då, när de förvandlas till zombies. Det är så där i zombiefilmer, de säger aldrig zombies, utan de säger, de har något annat, walkers eller The Living Dead eller ja, och så vidare. I den här filmen, det är mer lite kanske som 28 dagar senare, där det är något slags galningvirus, kan man väl säga. Bara att de ser lite mer zombielika ut. Det har marknadsförts lite mer som en zombiefilm faktiskt. Och det är väl i stort sett vad det är. Bara att det är en annan take på det hela då. Eftersom den här förvandlingen då, den stundande förvandlingen, den går väldigt långsamt. Under tiden blir dottern då sjukare och sjukare och börjar uppvisa symptom på, ja, zombiesymptom kan man väl säga det. Medans Arnold Schwarzenegger då, som spelar pappan till den här dottern, går runt i, ja, i värsta ångesten då, i vetskap om att hans dotter kommer att dö. Vad ska han göra? Ska han, ja, hans dotter kommer inte dö, hon kommer bli en zombie då, zombie. Men och ja, ska han göra slut på hennes lidande snabbt? Ska han lämna in henne till myndigheterna då, deras karantän institution där då? Han vet inte, han är väldigt kluven han, och sådär.
Och i stort sett handlar resten av filmen av ja, hennes sista tid i livet och hur de försöker hantera det här, hela familjen. Som sagt, det är en väldigt annorlunda take vad gäller zombies. Det är egentligen, det är inte så mycket zombiefilm, utan det är mer alltså familjedrama. Jag kunde inte låta bli att tänka på den här Allt för min dotter, den här skräpusla Nicholas Sparks-filmen, för att Abigail Breslin är med i den också. Men det är rätt orättvist. Jag jämför inte de två filmerna, för det vore orättvist mot den här filmen Meg att göra. För den här är mycket bättre. Den är faktiskt rätt så bra, den här filmen, kan jag säga. Den är inte direkt vad jag hade hoppats på dock. Det är en väldigt trög film. Jag säger den här independent-grejen, va? Att de vill köra mer närgånget och mer fokus på människorna och karaktärerna istället för zombies, action och skräck då, utan mer den här, mer det psykologiska, mer det här, ja, och mer med relationer i familjen och sådär. Och jag respekterar den för det är ett bra koncept. Det behövs alltså nya koncept, eller ja, koncept som inte använts så mycket innan i zombie-genren, för det är fruktansvärt rigid genre. Jag menar, Walking Dead kunde bara göra så mycket, va? Och den har ju, ja, avtagit lite. Jag ska inte prata om Walking Dead nu, det är alldeles för komplicerat vad gäller min del. Men jo, som sagt, jag respekterar Maggie för vad den försöker göra, va? Det är synd bara att den gör det inte så bra. Så det är jättebra alltså, som man skulle vilja att den gjorde. Det blir liksom, ja, hur var Maggie då? Ja, det var en film ungefär. Så man det är svårt liksom att känna något i den här filmen. Den känns väldigt ihålig, och det, alltså, kan det vara för att det är liksom den debut. Jag menar, en debutfilm är ju inte perfekt, så är den så här stor independent film, va? Den har Arnold Schwarzenegger, valde Arnold Schwarzenegger i huvudrollen som den här sorgsna familjefadern då, som förväntar sig att kanske han ska uttrycka väldigt mycket känslor i den här filmen, något som Arnold Schwarzenegger, ja, det är inte främmande för honom, kan jag ju säga, men alltså, på det här sättet så är det ändå, det här är något man inte direkt sett honom i. Ja, han har aldrig gått så här fullt ut innan vad gäller det här drama. Ja, vad gäller det dramatiska då. Och jag ska säga, jag ska ge honom faktiskt att han gör det rätt bra. Abigail Breslin gör också väldigt bra ifrån sig. Arnold Schwarzenegger kör med den här macho, tysta sorgsna som den hela tiden. Så det är liksom, ja, okej, jag köper väl det då för filmens skull, va? Jag menar, men jag tycker inte, jag har sett den här filmen, har ju funnits ett tag, så jag har inte kunnat undgå att se lite recensioner och utlåtanden om den, va? Och många som jag har sett, det är så mörk skärmen där. Många som jag har sett har uttryckt förtjusning över Arnold Schwarzenegger och att han visar på bredd och sådär i den här filmen, vilket jag inte tycker att han gör. Han kör sin vanliga grej egentligen, bara att han gör det, alltså när han ska spela så här familjefar eller någon så här, ja, inte nödvändigtvis den här tuffa actionhjälten han är i de flesta filmerna. Jag menar, i de filmerna är han ju också en mångsidig, några av dem är han ju en mångsidig karaktär. Så familjefar, en känslig kille och sådär. Collateral Damage är typ ett bra exempel på det.
Men som sagt, i den här gör han det fullt ut och han gör samma grej, bara att han gör det hela filmen liksom. Det är inte inget action Arnold i den här filmen. Och ja, som sagt, det går att köpa för filmens skull, va? För att man ser den och man tänker okej, jag gör det bästa av situationen. Men resten av filmen är liksom, den är ganska inte taskigt skriven, men mediokert skriven. Jag menar, taglinen för den här filmen som jag såg på en av affischerna är liksom, och den vi har som visningsbild till videon också är: I promised my mother, eller I promised your mother I would keep you safe, eller något sånt där. Och jag menar, ja, de har valt en sån tagline till filmen. Det säger en del faktiskt i det här fallet. Den här väldigt klyschiga taglinen representerar ungefär vad som pågår i dialogen i den här filmen. Det är inte så där intressant och rörande och delvis obehagligt och sorgligt då, som man skulle vilja att det ska vara. Så ja, i slutändan blir det liksom, det blir lite av en ihålig upplevelse. Det finns inte så mycket att ta på det. Filmen är kort, så jag får ge den det. Den går rätt så långsamt. Vill man se en zombiefilm så skulle jag väl inte rekommendera den här filmen. Vill man se en annorlunda take på zombiegenren, så visst, kör den här. Det är inte en genrefilm, en zombiegenrefilm, utan det är det är mer ett familjedrama om ja, att hantera en dödlig sjukdom inom familjen då. Bara att den här dödliga sjukdomen i det här fallet istället är zombivirus, eller ja, köttätarvirus, ja, zombivirus. Som sagt, the turn-viruset. Ja, så i stort sett, jag skulle kunna rekommendera den här filmen. Jag kanske inte på bio, för att ja, den är väl inte sådär helt och hållet fullprisvärdig. Men å andra sidan så tror jag att man skulle kunna se den bättre på bio, för det är en väldigt mörk film. Och inte mörk som är svår och dyster och sådär. Den är dyster och mörk på det här viset med. Men alltså, bilden i filmen är så mörk och så grå att till och med på bio kan det vara ibland rätt svårt att urskilja i vissa scener. Och det är ganska störande. Så ser man den hemma, kanske det blir ännu svårare om man inte har väldigt, väldigt bra bild. Så det är väl den enda anledningen till att jag skulle rekommendera att man går och ser den här på bio. Inte i övrigt. Den blir vad det blir. Det är en film, helt enkelt. Tilltalas man av Arnold Schwarzenegger och vill se han köra mer dramatiskt och se hur han klarar av det, så visst. Abigail Breslin gör den här filmen mer uthärdlig. Så alla gör så gott de kan, helt enkelt. Trots det smått, ja, urvattnade manuset då. Och den smått amatörmässiga regin och redigeringen. Det är inte så där oj vad amatörmässigt, men det är som sagt det här mörka och gråa i filmen som de inte verkar riktigt ha fått någon balans på. Så ja, det var allt om Maggie. Nästa gång jag återkommer så är det med Poltergeist. Och tills vidare, och innan dess menar jag, så kommer förhoppningsvis teamen med Tomorrowland. Ha det!